Aus Lager verlangen. Ja. Dann haben wir schon eine Wolke. Hon var ju för att bli snabb. Nej, det är 0-1. De är bara köpt ut. De får ju börja bygga muskler nu. Man var bara den kladdigaste tjejen av alla på lägret. Ja, det är bra. Det är tufft. Det sista halvåret. Ja. Hon är ju inte uttaget om hon fortsätter. Hon är definitivt uttaget för att långt för att ja, visst. Johanna! Bra Sara! Bra Sara! Bra Sara! Vad händer? Emilia tappar boll. Du kan ta och spela lite på den. Tiga. Vänster hand, vänster hand, vänster hand. Det är nog bra att det står fina i den matchen faktiskt. Det är nog bra att det står fina i matchen. Bara känna att de spelar på responsen och gör en wet. Man är fortfarande på bänken. Det är sista matchen nu. Klockan är mycket. Hello,
Det är så fint, passa då. Och den ska upp efter de passar in vid fjärde. Yeah.
sista fråga. Tog kontakten med armen och sidorna kroppen. Kolla filmen sen. Kolla på filmen sen. Thank you.
1-0 nu. Thank you.
Så vänder vi pilen igen. Vänd pilen igen. Det fusk att ha Malva eller Alma på plan, eller? Back to. Yeah.
Rotera.
Thank you.
kolla på flickor 01 nivå 4. Men... Nej, eller har vi spelat klockan 4? Jo, jag spelar där, men jag har ju varit sjuk. Eller jag är ju fortfarande sjuk. Jag blir aldrig frisk från ett jävla förkylning. Det var ju inte bättre. Vad är det du ska köpa nu för någonting? Jaha. Med att jag måste ta ut pengar från mitt andra bankkonto. Det är överföringstid på 3 dagar på det. Jag har 9700. Får du skicka över typ så här 6000 eller 7000 eller något så att jag kan köpa mat och det. Ja, gör det. Ja.